Jag spelar Mary Page när hon är 40 och 44 år och mina scener är bara med mina barn. Första scenen är en jobbig scen när jag berättar för dem att deras föräldrar ska skiljas. Och andra scenen, det som är en utmaning med den andra scenen är att Mary Page är kraftigt berusad i den scenen. Så att det finns en kan man säga dråplig humor i den bitvis, men samtidigt så är situationen fruktansvärt läskig för att hennes son är försvunnen och har varit borta i 2 dagar, så hon är liksom i upplösningstillstånd.